Är det farligt med energidryck? Ja, det beror också lite på vem man är. Tittar vi på barn så tycker inte jag att barn ska dricka energidryck. Framförallt för att energidryck innehåller mycket koffein. Och hur mycket koffein en energidryck innehåller, det skiljer sig lite grann mellan olika märken. Allt ifrån 80 milligram upp till mer än det dubbla. Och just det med koffein, det kan påverka oss på en rad olika sätt. Dels så skapar det ett beroende, men det kan också skapa ångest och oro. Vi ser också att det påverkar sömnen. Eftersom det tar lite tid innan koffeinet försvinner ut ur kroppen. Man säger att koffein har ungefär en halveringstid på 5-6 timmar. Vilket betyder att dricker man en sån här energidryck eller flera på kvällen så kan det då påverka sömnen negativt. Det kan också vara så att man ersätter sömn med en energidryck. Utöver att sova ordentligt så startar man dagen med en energidryck och det är inte heller positivt och bra för kroppen. Vi vet också att energidryckerna är väldigt dåligt skadliga för tänderna. En del innehåller också socker och ganska stora mängder socker. Och det är också någonting som blir negativt i de här mängderna. Så generellt så kan man säga att bra barn inte dricker energidryck. Och framförallt att det är mängden koffein som är det dåliga. Som kan absolut bli för mycket. Eftersom det är då beroende av hur mycket man väger. Och där har man sagt att gränsen är 3 milligram per kilo kroppsvikt. Vilket betyder att ett barn som väger lite mindre lätt kan komma över den här gränsen genom att dricka bara en sån här energidryck.